Där går han. Och var det på att hämta sig. Det är samma rekordet i familjen. Ja, ja. Får se hur länge det varar. Va? Sista kastet. I wish you luck. Du behöver nog göra upp mot 19 om du ska slå mig. Men tänk inte på det. Oh, det kommer bli en sån låg bana på den här kulan. Oj, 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 vad synd. Det var 18, det är bra. Du tangerar det gamla rekordet. Ska du säga något eller? Jag skiter i vad du tycker att jag är. Men en dubbel förlustnad, kan du ta den? Ja, hur vet du det? Jag har inte kastat den. Nej, men kan du ta den? Nej, det tänker jag inte ta.